Jag har också bara till en ny video här på kanalen. Riktigt jävligt snabbt. Ni vet vad som är introt. Ja, shoutout till er. Hörrni, idag har vi en till reaktionsvideo. Och som det har varit tidigare nu, jag släppte bara två videos förra veckan och sådär. Ni vet att du kör Elsvenskan. Det var alltså den hela gårdagen, den sista omgången som till gruppspelet. Nu är det bara finaldagen kvar, som är den 3 juni. Så det är ett litet break nu. Nästan en månad eller typ 3 veckor och sånt där tills finalen. Så nu kommer jag ha lite mer tid att kunna göra mer videos både här och på min huvudkanal. Och nu sitter kameran kvar där sen igår när det var hela svenskan och sånt. Men jag är ganska sliten just nu. Men jag tänkte vi kan ändå spela lite reaktionsvideos, för det kan vara kul att kolla på såklart. Så idag ska vi ta och kolla på fotboll. Vi ska kolla på fotbollsvideos. Det var länge sedan vi gjorde det. Det kommer vara football moments. If were not filmed, no one would believe it, står titeln. Och det är det vi ska reagera på idag. Vi reagerar på för lite fotboll, men jag vet att det är stor risk för copyright. Därför har jag inte försökt att göra så. Men nu är det chansar vi för det att det kommer funka. Vill ni se mer fotboll, skriv in kring EM, Sverige och så vidare. Skriv i kommentarerna, lämna like på videon, se till att prenumerera om du vill kolla på lite mer reaktionsvideo. Så kör vi, tycker jag. Vi är inne på Sen31. Den här kanalen är välkänd inom alla som kollar på fotbollscompilations och grejer. Så vi tar och kollar nu, jag har inte sett någonting här. Och vi får kolla, all right. Ah, de mobbar han för hans finter. Ah, Mané har inte varit samma spelare som han brukar vara i år alltså. Men om det kom är från år dock, men jag tänkte bara säga det. Brian did get the touch on it. It's Ceballos, it's loose. Oh, it's in. Yes! Jag tror det var självmål. He's rescued a point for Arsenal. Åh, mentaliteten i klubben är fucked alltså. De firar med det där sena målet mot Fulham. Det kommer jag fan ihåg nu. Jag fattar deras reaktion. Nej, kommer han missa. Nej. Det är därför han inte får någon speltid, Mariano. Mycket i Madrid. Aj. Ah. Vinicius. Vad fan. Samma match. Samma match. Han filmar, va? Vad händer? Vad heter domaren? Domaren hade grusskor på sig. Vänta. Han har grusdobbar, kolla. Det är grusskor. Det är därför han ramlar. Ah. Casemiro på Messi, va? Se enfada con Vilas, que algo le ha dicho al mediocentro del Real Madrid, le intenta calmar, separar Jesús Gil Manzano, que le muestra Brooks. Ah, jävlar, det här är FIFA 21. Det här är FIFA 21. En passning fri mot målvakten. Jag kollar liksom ingen Bundesliga och sånt där, så det är kul att kolla såna här klipp. Håland alltså. Vart tror ni han kommer gå i sommar? Tror ni han kommer stanna kvar i Dortmund eller kommer han gå någonstans? Skriv i kommentarerna. Just det. Tunnel på domaren. Vad var tanken där? Och den här, jag minns det. Åh, Tammy Abraham blir inbytt här. Han blir inbytt. Äntligen hoppa in. Chelsea vann väl matchen för mig, men ändå. Ah, vad är det nu då? Hey! Va? Han ska ta en straff och målvakten springer ut och skickar iväg bollen. Han ska dra ut på tiden säkert, eller? Nej, jag vet inte. Det där minns jag. Åh, det minns jag. Det är en ganska dålig passning dock, eller? Dålig passning och löpning, en kombination liksom. Ah, Ronaldo i muren. Ronaldo, vad gör han?
Aj! Han skjuter han två gånger. Ah, satan. Och två gånger där. Ja, jag ska inte säga någonting. Men vi kämpar slik final. En fucka final. Absolutely. Det där är verkligen play harder. Jävlar, det har jag sett från den här vinkeln. Nej. Bollen gick ut. Vad klantigt. Vad gör de nu då? Där fattar jag ingenting. Hallå, Aspilicueta, lägg av. Nej, åh. Alltså det är många klipp, man. Det går så snabbt. Åh, just det, Messi fryser. Satan, vad kallt. Ronaldo missar den där. Oj. Nej. Leno, hur då? Hur då? Hur då? Vem var som klappade på huvudet? Kan man se det? Det är Giroud, va? Det är det franska landslaget. Vad händer nu då? Ah, just det. En Europa League match kommer med pizza. Gud vad snett. Det där är inte likt Messi, nej. Men Nokia missar också. Ah, snälla sätt dem i mål, snälla sätt dem i mål, snälla, snälla. Nej, vi fick inte se. Vad är det här nu då? Ah. Nej, och så blir det mål. Nej, vi får inte se. Ah, vilka missar. Åh, tänk sig avgörande lägen också. Åh, oh, vad gör de? Coola nummer. Åh, oh, åh, oh, nej. Alexandro. Alltså det är så många missar. Det är så många missar. Böjer in där. Fina skill. Det här kommer jag ihåg. Det här kommer jag ihåg. Nej, det är så typiskt. Ja. Det är så typiskt Everton försvar det där. Amen! Men han vill ju inte fälla för straff. Att han gör det jämnt. Tierney. Är det till? Nej. Aj. Ramos. Det ser så kul ut när de verkligen slänger sig bara. Aj. Och så har vissa mage nog att säga att han är bästa skotska ytterbacken. Många gidrar med. Vissa är seriös. Oh, han är bra, men det var dåligt. Den har jag sett också. Jag har sett många av de här. Men aj. Igen. Ja. Ah. Tielemans, va? I Belgien. Aj, filmarna. Ah! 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 Ah!
Nej, Modric tror att 25 man skulle vara inne på plan. Han skulle bli inbytt. Ah. Vad är det nu? Han tar sönder den, ja. Jamie Vardy. De vann mot United när jag... igår. Jag spelar in den här videon när jag släpper den idag. Jag fattar att det gör ont. Ja, det är salt. Aj. Aj. Oj, det är från förra året, va? Gud, vad är det som händer? Vatten i ryggen. Klisch, vilken jävla stjärna. Eller i nacken, vilken jävla stjärna. Nej, det här, nice jäkla video. Det är snabba klipp. Jag tror att det är snabbt klipp för att man ska slippa copyright. Vi hoppas att det inte är någon copyright. Vill ha mer fotbollsvideos, tycker jag alltid kul att kolla på fotbollsgrejer. Så jag tycker det är superkul, framförallt när ni är igen på väg också. Så vill ni se det, får ni lämna en like och skriva i kommentaren så att jag vet detta. Nu ska jag spela in en till video, så vi syns förmodligen imorgon. Ni är maskiner, ni far så bra. Så hörs vi sen, hejdå.